Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Safore. Ja Robin, vilken härlig vändning här hemma mot Luleå, seger 3-2. Hur går tankarna så här direkt efter matchen? Otroligt skönt. Vände ett 2-0 underläge till en vinst, så det är otroligt skönt. Första matchen för din del i Örebro-tröjan och här inför nya hemmapubliken. Hur var det att spela matchen här? Jag tycker det var mycket känslor i första perioden liksom, och fick en ganska tuff start. Men sen tycker jag andra och tredje så kunde jag slappna av och spela mitt spel. Ja, två assist, ett riktigt vackert, eller en riktigt vacker framspelning fram till Harpers mål där. Berätta om det. Jag fick komma ner med pucken ganska mycket yta och såg Harper på bortre liksom, och det fanns en ganska bra yta för att lägga passen, så otroligt skönt att han kunde hänga dit. Som offensiv spelare, hur skönt är det att få utdelning så här direkt i första matchen? Nej, men jättebra, alltså det betyder jättemycket, absolut, det gör det. Sen är det liksom att jag visste ju att det skulle vara en ganska tuff match att spela liksom, och jag får se det som en bonus den här matchen liksom, att man kunde göra 2 poäng, men det var skönt att vi kunde vinna och vända matchen. Ja, du har bara hunnit med några träningar här med nya laget. Hur har det varit att komma in i gruppen? Jättebra, de har tagit emot mig jättebra, alla ledare och spelare liksom, så det, jag kände mig hemma sen dag ett liksom, och det är fantastiskt bra grupp. Bra tryck här i Bern Arena när vändningen fullbordades. Hur var det att spela inför hemmapubliken? Som sagt, när vi vände så fick vi igång dem, och det är otroligt bra tryck här inne när vi har med oss dem, så det är otroligt skönt, och förhoppningsvis så kommer det gå långt och ha bra tryck varje match. Härligt Robin, grattis till en fin debut och härligt att ha det här. Tack så mycket, tack.